Och indikationerna nu för tiden har ju ändrat sig kan man säga. I början av 2000-talet här i Lund till exempel så ändrade man indikationen för sätesbjudning. Eller rättare sagt, det blev en indikation för kejsarsnitt, vilket det tidigare inte hade varit. Och det har ju gjort att snittfrekvensen har gått upp. Sen har den ju ökat av många andra anledningar också. Och det finns ju mycket diskussion och synpunkter kring det. När det gäller de akuta kejsarsnitten så är det väl så att det finns en... i Lund har vi ungefär lika många akuta som i elektiva. Vi har ungefär 18% kejsarsnitt hade vi förra året. Vi har förlossningar på knappt 3600. Och då är det så att de akuta är ju oftast hotande fosterasfyxi. Och det kan ju vara mer eller mindre hotande. Ibland är det ju liksom urakut och ibland är det så att man har tid att toppa upp en epidural eller lägga en spinal. Det är väl de vanligaste. Sen är det ju en del patienter som kommer till vissa sjukhus, bland annat här i Lund där vi har barnkirurgi, för det finns någon missbildning hos barnet, hjärta eller magtarm eller så. Och vilken anestesiform ska vi då välja? Ja, för kejsarsnitt kan man säga, det är ju ungefär som när vi ska söva patienten för en kirurgi. Vi vill att helst undvika att söva. Är det början av trimestern så är det ju kanske för den eventuella organpåverkan på fostret eller embryot. Och är det slutet så är det ju för att vi är rädda för att få problem med mamman. Som sagt, andelen kejsarsnitt i Sverige har ökat över åren. Och av lite olika anledningar. Men som sagt, jag tror de största anledningarna är väl att man har då en felaktig bjudning. Eller att man har någon form av obstetrisk upplevelse tidigare. Eller något sådant som gör att man anser att kejsarsnitt är säkrare i vissa fall. Och ibland är det ju patienten som... inte kan tänka sig gå igenom en vaginal förlossning till. Huruvida den kommer att fortsätta öka, det vet vi inte. Man jobbar ju mycket för från obstetrikerhåll att försöka hålla ner frekvensen av kejsarsnitt. Men det varierar lite mellan sjukhusen hur väl man lyckas med detta. Och det finns väl någon undre gräns också, men den är vi ju långt över nu. Men om vi nu har bestämt oss för att vi inte ska använda generell anestesi, för vi tänker att det är mycket risker med det, så... är det ju då så att regional anestesi är ju inte heller helt riskfritt. Och efter man har lagt en spinal till exempel för kejsarsnitt så har vi ju inte alldeles sällan ett blodtrycksfall. Och ibland rätt så uttalat så mamman blir kräkfärdig eller svimfärdig om det är lite mer vagalt inslag i det hela. Och det är ju rätt vanligt. Och hur ska man behandla det eller helst förebygga det? Det finns ju diverse... manövrar man kan göra. En del patienter har sådana här kompressionsstrumpor när de kommer till operation för att förhindra lite uppsamling i benen och så. Det kan ha sitt värde. Vi ger ju ofta volym och sätter på övertryck för att försöka kompensera för den här volymen som polar upp i benen. Och sen är det ju då vasopressorn. Och det har ju diskuterats just så vad man ska använda för sort. Och när jag började med detta så var det ju efedrin som var det enda man fick använda på gravida. Och sådana här potenta vasokonstriktorer som fenylefrin som man använder nu för tiden. Det var inte tillåtet. Och nu använder vi ju nästan alltid fenylefrin i första hand. Men ibland kombinera lite med efedrin och som sagt vagala inslag är ju också... inte alldeles ovanliga. Positioneringen då så har vi pratat om och det här med att man ska ligga. Om man läser det i varje fall i gammal litteratur 15 grader i vänster sidoläge. Gör sig nästan inte kan man säga nu när vi har fått operationsbord där man kan avläsa gradantalet. Men 7-8 så kan nog patienten känna sig hyggligt bekväm och hon går också att göra ett kejsarsnitt på. Sen kan man ju också få allvarliga komplikationer för det här blodtrycksfallet är ju oftast förhållandevis lätt att behandla. Även om det är jobbigt den minuten det pågår för patienten om hon får ett riktigt blodtrycksfall. Man kan få ett för högt anslag, både vid en vanlig spinal kanske om det, man har lite otur eller patienten inte svarar på medicineringen som tänkt. Man kan ju också få ett för lågt anslag och det är ju väldigt förargligt om man har lagt en spinal och man ändå kanske då som vi har som rutin här vanligtvis söver patienten. Vi lägger sällan eller aldrig en dos
till ifall vi inte har fått tillräckligt anslag. Den här kurvan vill visa hur oxytocin påverkar blodtrycket, och det är från någon gammal studie som visar då att när man på den tiden mycket vanligt gav en bolus syntocinon eller oxytocin av 5 enheter som det hette då, det motsvarar de här 8,3 mikrogrammen vi använder idag. Så kan man få, och patienten är då i spinalanestesi, det är skillnaden om hon får det på förlossningen eller nyförlösningen, så kan man få riktiga dippar av blodtrycket. Och det kan ju vi avläsa om vi mäter blodtrycket ofta. Det här är gjort med aternol. Sedan så kan patienten få huvudvärk efter att ha blivit stucken i ryggen, och det kan man ju få även efter en epidural, även om vi ju inte gör hål på duran då. Tänker vi oss i alla fall att vi inte ska göra. Och då är väl teorin om man får det efter att ha haft en förlossningsepidural, att man på något sätt ändå har kanske åstadkommit en liten rift eller en liten sårighet i duran på något vis. Fungerar utmärkt sen som analgesi, så inte man får ingen sån här obehagligt hög spinalt anslag. Men ändå kommer patienten sen att ha huvudvärk, och då tänker man sig att när patienten går in i kryssningsskedet och verkligen tar i, så ökar trycket i spinalkanalen också, och att det är då som kanske själva den här bristningen av duran blir, som kan förklara att även den patienten som haft en epidural får huvudvärk, vilket hon ju, om man ska tro att teorin är att det läcker likvår eller ryggmärgsvätskan. Det där är lite tricky. Även efter spinal anestesi kan vi se detta, även om vi har små, jämfört med lumbalpunktion, har tunna nålar. För man tror ju att nålens diameter är bland annat avgörande för risken för huvudvärk. Men även efter en spinalanestesi kan det förekomma. Och det kan ju vara efter ett kejsarsnitt där patienten inte har krystat eller så. Men förlossningsspinaler lägger vi också. Där kan man se det någon enstaka gång. Det är ingen, läser man om det brukar man säga in på 100 av regionalanestesierna får huvudvärk efteråt. Och det är nog ungefär vad vi ser här i Lund också.